Idag har vi Botkyrkadag på Botkyrka internationella bokmässa. Och det kommer vara poesiuppläsningar, samtal och filmvisning. Det är tredje gången som Botkyrka internationella bokmässa anordnas. I år så har vi ett tema mellan flykt och förvandling. Och temat i sig mellan flykt och förvandling handlar om att gränser på olika sätt. Kroppsliga, geografiska, påhittade gränser och hur de påverkar människor och samhället. Och hur det liksom ser ut i berättelser. Så kommer man också kunna skapa själv på olika sätt. Genom att måla eller skriva eller skapa bilderböcker. En utgångspunkt för hela Bibliotek Botkyrkas verksamhet och som också genomsyrar Botkyrka internationella bokmässa är att det är en styrka att äga flera språk. Och därför så eftersträvar vi att lyfta fram så många språk som vi kan.